Jag trodde ni ville komma i TV. Och vad betyder det här när du välsignar någon, att bli välsignad av en kardinal? Alltså, för människor är det ett uttryck att de vill möta Guds barmhärtighet som kan förmedlas på så många olika sätt. Men eftersom kardinalen är den som står närmast påven så ser de ju det som något helt speciellt. Kardinalens första välsignelse är väldigt speciell, ja, i kyrkan. Vi är så glada, ja, verkligen från hjärtat lyckliga. Var det värt alla timmarna i solen? Åh, om... jättefint. Ja. Fint väder, hjälpa till vädret också. En skugga föll dock över firandet idag. En kardinalstol stod tom under mässan. Strax innan hade kardinal Pell, Vatikanens ekonomichef, meddelat att han kommer att åka till Australien och försvara sig i domstol mot anklagelser om sexuella övergrepp. Tycker du att påve Franciscus har hanterat de här historierna på ett bra sätt hittills? Han har ju försökt reda ut det här så mycket som det går, och det är väl hans stora uppgift att det ska genomlysas så man får fram hela verkligheten och hela sanningen. Biskopen av Stockholm sitter nu vid påvens sida, bland kardinalerna i världskyrkans innersta cirkel. Ja, det är ganska överväldigande och många intryck. Samtidigt glädjande att man får träffa så många människor från hela världen. Och många kardinaler har faktiskt någon anknytning till Sverige och känner till lite av vår situation. Så man känner sig verkligen välkommen. Nu får du tillgång till en helt ny värld. Ja, sen är det ju frågan vad det konkret innebär i det vanliga livet. Men man har i alla fall fått in en liten fot i kyrkans hjärta i Rom.